Det är därför jag garvar här, så jag kunde inte hålla. Ja, det är sant. Jag har ju kallat dig för väktare. Det är ordningsvakt. Skillnaden med att vara ordningsvakter och väktare är att ordningsvakter har vissa befogenheter som polisen har. Vi har rätt att omhänderta folk, vi har rätt att gripa folk, vi har rätt att avvisa och avlägsna folk från platsen som stör ordningen. Bland annat. Första passet i Haninge centrum var 2010, så det är 8 år. Oj. Då måste du verkligen gilla den här platsen eller jobbet. Både och. Både platsen och jobbet. Jag trivs med människor. Man känner jättemycket folk här. Jag gillar mina chefer, jag gillar centrumledningen. Alltså allt funkar, så jag har hållit mig kvar så länge jag kan. Man går ju ganska mycket, det blir ungefär 20-25 000 steg om dagen minst. Vanlig vardag, alltså passen är långa, det är 12 timmars pass. Sen går man typ många varv under dagen och från Donken till skomakaren som vi brukar ha som riktmärke, det är ungefär 400 meter. Så man rullar ju typ mer än 1 mil per dag ungefär. Okay. Yes. Tja, jag är just nu filmstjärna så du får ringa min agent, jag måste lägga på. Det är min kollega Micke. Han har varit på rättegång, det är också en del av arbetet. Vid incidenter som händer, ibland hamnar det på domstol så måste vi gå och vittna om det har varit våld mot oss eller alltså, alla möjliga grejer. Så att då är man skyldig att dyka upp. Så jag fick bryta passet och åka till tingsrätten. Blir det ofta sådana? Ja, det händer ganska ofta. Så ett par gånger i månaden i snitt. Ja. Du kan få autograf sen. Är det lugnt idag? Ja. Jaha, jättelugnt. Helena är i farten. Ja. Det är Men ja, vi har inte haft något på jättelänge känns det som. Ja, men det är bra, var glad. Slipper jag springa. Alex, var kommer du ifrån? Jag kommer från gamla Jugoslavien. Kom ju till Sverige 1993. När kriget bröt ut där nere. Närmare bestämt från Bosnien, en stad som heter Mostar. Så jag har bott här i 25 år och trivs hur bra som helst här i Sverige faktiskt. Kaffepaus? Ja, det gillar vi. Blir det många pauser eller hur funkar det? Ja, man tar ju en kaffepaus då och då, inte för ofta i alla fall. Jag har ju så bra kontakt med centrumledningen så vi brukar fika tillsammans. Morgonfika, det blir som ett litet möte. Man snackar igenom dagarna och sådär vad som har hänt och lite fika. Nytta och nöje kan man säga. Jag gillar att, så om vi säger snatterier och sånt, jag gillar att jaga. Jag gillar att jaga snattare, tjuvar. Jag gillar att gripa dem. För man ska göra rätt för sig och betala. För de som snor, de fattar inte för alla andra i slutändan betalar det där som de har snott med höjda priser och allt annat. Och sen är det ofta så att snatteri och sånt är kopplade med missbruk och sånt. Så samtidigt som man griper, man hjälper människor också. Så det är bara både alltså, de får hjälp via polisen, de får hjälp via vård och sånt där. Och det är snatteriet, ibland kan det vara bara ungdomar som det ropar på hjälp, inget annat. Det händer väldigt ofta också. Alltså det här är jobb som jag verkligen älskar och jag skulle inte byta det för, om jag skulle få 3 gånger så hög lön, jag skulle ändå inte byta jobbet kan jag säga. Så bra trivs jag i uniformen. Hur känns det att vara en person som bidrar till att det blir tryggt? Det känns bra. Man får ju uppskattning av folk. Äldre är jättetrevliga, jätteglada att se oss, det ser de varje dag. Även ungdomar ibland, vissa i alla fall. Och vanliga kunder också. Så man får ju uppskattning. Det får man nästan dagligen. Arbetsmässigt, det är munnen som är det viktigaste. Alltså arbetsredskapet i det här jobbet, det är 9 av 10 skulle jag säga. Absolut. Yttersta utvägen, det är liksom våld. Det är våld. Vad tycker du om Alex och Micke? Jag tycker de är bra.
De ställer alltid upp. Så fort vi ringer så kommer de liksom rusandes. De är bara här på några sekunder. Vi har ganska många knasbollar som kommer in i den här butiken. Så de skyddar oss väldigt bra. Är det en myt att ordningsvakt kan vara en kampsport? Eller stämmer det? Nej, det är en myt. Jag tror att det är myt. Ja, jag tror det. Man känner några som kan, men det är långt från alla, kan jag säga. Om jag skulle säga kunder, eller hyresgäster, de tänker så här, vad ni har det bra, ni går bara runt här. Precis vad jag sa. Det är liksom, den får man höra dagligen. Det de inte ser, det är när det kan vara världens lugnaste dag och det bara slår om från alltså 0 till 100% adrenalinpåslag, hela kör. Och vi vill inte bli poliser. Att ni inte vill bli poliser. Alla har sökt in på polishögskolan. Ja, exakt. Och inte kommit in. Det är standard. Det är standard. Vi fick med det. Den är standard, ja. Att ordningsvakt är stora biffar. Liksom. Ja, det också. Ja, men kolla på oss två. Så. Det faller den direkt. Hur mycket handlar det om muskler och hur mycket handlar det om att vara smart? Alltså, som jag sa. 90% smart och 10% att hitta genvägar. Att leka med folks huvuden. Och lösa problemet smidigt. Så smidigt som möjligt. Bästa när ingen märker att vi har gjort någonting. Det är bästa ingripandet. Vi hänger med personen, ingen märker att vi går bredvid och så är det klart. Har du någon favoritbutik? Ja, det är sådana där favoritbutiker. Det är helt beroende av personal. Och sen är det att man gillar lite mer teknik än smink också. Så att man brukar hänga på lite mer än vad man ska göra kanske. Telenor, Teknikmagasinet. Vi gillar ju gadgets, mycket. Vad har du för mobil? iPhone 8. Förra året har jag haft 12 stycken olika mobiler. Så det är den nivån av beroende, kan jag säga. Och vad tycker du? Har iPhone imponerat dig eller? Absolut. Definitivt bästa mobilen. Jag har testat allt och kommer alltid tillbaka till iPhone. Du blir mycket glad för det här, alltså, eller hur? Mr. Apple. Han är Apples talisman i Sverige för övrigt. Brukar du handla här? Ja, det gör jag. Jag kommer hit även privat. Kommer mina barn, käkar, handlar. Jag känner mig som hemma här faktiskt. Och trivs här. Micke, vad är det som gör dig glad? glada människor runt omkring mig. Det kan vända den dystraste dagen till världens bästa dag faktiskt. Har du någon bra minne här i Haninge centrum? Ja, senast centrumfesten i lördags. Ja, hur gick det egentligen? Ja, det var röj. Alex och jag har känt varandra länge, så det är bra. Det är lite old faktiskt i det här jobbet. Vem man jobbar är man trivs rent personligt faktiskt. Ja, men nu har vi visat hur våran dag kan se ut i Haninge. Och vi önskar alla tittare välkomna hit och kom gärna fram och säg hej. Vi ses i Haninge centrum.